Välkommen till Skoliraketen! Tryck på den blåmarkerade planeten för att resa dit. För att åka snabbare måste du räkna rätt. Tryck på den blå rutan. Dra fingret över brädet för att multiplicera siffrorna. Talet du ska räkna ut står ovanför brädet i den blå ringen. När du svarar rätt ökar farten. Nu kör vi! Snabbare! Yahoo! Öka trycket! Vi har hittat en ny planet! Tryck på knappen med varukorgen för att gå till affären. Vill du köpa detta? Jag gillar. Vill du köpa detta? Det är för dyrt. Om du klarar en bana snabbt får du en medalj. Du kan spela samma bana flera gånger. Distansmätaren. Snabbare! Kalibrera färdistansmätaren. Öka trycket! Yahoo! Det här är ju ingen knapp. Det är ju mulle. Den här spaken sitter ju löst. Distansmätaren. Snabbare! Gravitationslungan är aktiverad. Gravitationslungan är aktiverad. Hoppsan! Yahoo! Yahoo! Vi närmar oss destinationen! Vill du köpa detta? Jag gillar't!